allihopa och välkommen tillbaka till en helt ny video från mig, Max. Shit vad jag skrek, jag hörde mig själv i mina öron. Oh my gosh. Idag så ska vi faktiskt kolla lite på hur influencers är mot sina tittare. Och det är så svårt att förklara vad jag menar innan videon drar igång. Men det kommer vara en riktigt speciell video eftersom där går vi in på hur influencers är, vad de gör, hur ibland vissa kan liksom, nu säger jag inte att alla gör det, men vissa kan hjärntvätta dem att tro detta är sant men det inte är sant liksom. Typ det har varit sånt är det i vissa filmer, men tyvärr är det sanning också idag. Hoppas ni gillar videon. Vi kör rakt in i den. Som sagt, idag, för det första måste jag faktiskt fixa en sak, men idag så ska vi snacka om hur influencers är idag mot sina tittare. Och det är faktiskt väldigt speciellt. Faktiskt för att vissa influencers kan vara, alltså kan liksom hjärntvätta vissa människor rent ut sagt och tro detta är sant eller någonting sånt. Sen tyvärr, som jag har tagit upp tidigare, så är det ju mycket drama här på YouTube. Och det kan också vara inom den hjärntvättningen. Alltså, nu säger jag inte, för nu ska jag inte dra in mig i något jäkla bråk på YouTube eller något sånt. Men om man tar bråket mellan Krilleberg och Jessica, tror jag hon hette, ja. För det, alltså, man vet ju inte vad som är sanning. Tyvärr vet man inte det eftersom nu senast var ju att Jessica kom ut att hon var gravid och sen så kom ju Krille ut att det här kortet har hon dragit innan mot andra och ja, och det ena med det tredje. Vad är sant egentligen? Vem har rätt? Nu har det faktiskt lugnat ner sig lite, men vem har rätt i sånt här? Och där kan det bli nästan som hjärntvättning att vissa tror bara på Krilleberg och vissa tror bara på Jessica. Det innebär ju bara konflikter mer och mer. Och sånt kan vara hjärntvättning. Tyvärr. Det kan det. Och det är bara så jäkla synd. För vissa synpunkter jag kanske har, det kan ni kanske tro med i allt jag säger. Och det vill jag definitivt inte. För det är inte bra. Det är definitivt inte bra. Men tyvärr händer det dagligen att det finns folk, att det finns influencers som gör det eftersom de har en ung publik på runt 12-13 år som får folk att tro en sak när det är fel. Tyvärr. Och nu, jag säger det återigen, nu menar jag absolut inte alla influencers. Jag gör inte det. Det finns, de flesta influencers är inte så, ska jag säga. Men annars, tyvärr, och detta kanske inte är meningen från vissa, så tyvärr så finns det influencers som liksom får sina följare att vilja bli smala och vältränade och allt och snygga, inte så som jag har här eller någonting sånt. Det är synd när det är så också, för att folk kan må dåligt av att försöka bli smal. Försöka bli vältränad. Tyvärr, säger jag så, att tyvärr i samhället så finns det en norm ju, det har jag snackat om tidigare, om att killar ska vara vältränade och smala, tjejer ska vara vältränade, de ska slå bröst och liksom sånt. Och det var synd. Det är så jäkla synd när det är så. För så ska det inte vara. Och tyvärr så spär många influencers på det. Det kanske inte ens är meningen eller något sånt, men tyvärr så gör de det. För de, ja alltså, nu menar jag inget illa mot någon. Det gör jag inte. Men man ser ju på vissa hur de bara fortsätter själva när de inte ens gör något. Det är bara synd. Jag tycker det är synd. Nu menar jag såklart inte illa mot alla. Jag måste säga det, för att ni kanske inte menar det heller. Men det finns vissa som gör det, och det finns vissa som
känns som de menar det. De gör det bara för att, eller hur man kan förklara det. Det är väldigt svårt att svara, men det är synd när det är så. Det kan vara väldigt unga tjejer till exempel som vill följa sin profil att bli smal. Det kan vara några killar också här, eller några, det kan vara många killar som känner, jag vill vara lik honom. Men måste gå igenom ett rent utsagt helvete för att bli så. Det är därför jag är sån som visar mitt rätta jag. Jag tränar för att må bra av det. Jag kör mina typ 10 armhävningar per dag för att må bra av det. Jag känner att jag mår bra av att träna, det är därför jag gör det. Och det är det jag vill att många andra ska göra, men tyvärr så blir det ju inte så. För att många vill ju följa sina profiler. Och jag säger återigen, det blir lite tjat, men det är inte allas profiler som kanske inte vill göra det så. Men tyvärr blir det så. Det måste bli en lösning på det, tycker jag, att profilerna i Sverige måste ändå lösa det på något jäkla vänster. Men man vet ju inte hur. För man kan egentligen säga så här att jag också har en profil. Jag är en offentlig person. Så jag pratar nästan skit lite om mig själv faktiskt. Så är det någon, jag måste säga detta, är det någon som är profiler och influencers här i Sverige, stor, och tittar på mig nu och tittar på denna videon. Alltså, jag vill bara säga så här. Ta åt er samtidigt som jag måste också ta åt mig, för att jag ska inte visa mig så att folk ska se ut så här, folk ska se ut så här, folk ska se ut så här typ. Så jag har lika mycket som jag lagt skit på dem, lägger skit på mig. Egentligen, så jag lägger inte, man kan egentligen tekniskt sett säga att jag lägger skit på många. Jag går nästan alla. Och det är bara synd när det är så. Och samtidigt så förs det av normen i Sverige att man ska vara lik den man gillar. Och det är synd. Det är jävligt synd. Och normen här, jag måste gå in lite mer på normen, för normen här i Sverige är ju också att man ska vara på detta viset. Man kan inte vara på något annat vis. Det är synd. Det är jäkligt jäkla synd alltså. Men annars så tycker jag många influencers här i Sverige är bra att ta hand om sina följare faktiskt. Nu tar jag som exempel Jocke och Jonna. Nu har de en paus, men de har faktiskt gjort det så jäkla bra på att ta hand om sina fans. De berättade för någon dag sedan att direkt man märker på dem att de mår dåligt, så skriver det jättemånga. Och de tackar så mycket för stödet. Sjukt bra att det är så. Det är riktigt sjukt bra. Och så ska det fortsätta. Man ska sprida glädje här på YouTube och överallt på sociala medier. Nu kan många se den som en video som är dålig eller så, men samtidigt så detta är på sätt och vis ett sätt att sprida glädje egentligen. Tyvärr. Och det kommer komma en video längre fram med mitt nya projekt här, där jag kommer att ta upp om psykisk ohälsa. Så kolla in. Bara håll utkik så kommer den. Men som sagt, influencers idag är både bra och dåligt. Många, inte vissa, många, och då menar jag ytterst många, tar hand om sina följare. Sen finns det ju några som inte gör det, som bara är liksom belas ut hela tiden. De har inga namn. Men det är synd när det är så. Det är riktigt jäkla synd. För att jag ser lite YouTube, alltså min kanal och de som följer mig, som en familj egentligen. På sätt och vis. Det gör jag, för ni tittar på mig, ni stöttar mig, ni gör det och ni gör det och ni gör det. Och jag är tacksam för det faktiskt. Jag är extremt tacksam för det. Och nu menar jag inget illa till er som inte kommenterar, men jag måste bara säga detta att Siri, tack så extremt mycket
För du kommenterar varje gång på de flesta videosarna. Tack. Måste säga det. Tack. Det värmer när man har sådana som kommenterar. Och det värmer när man har folk som gillar. Det värmer när folk liksom tittar på en. För då vet man att man gör ett bra jobb. Jag kommer aldrig, och det menar jag aldrig, sluta som någon som går och lägger sig 5 och har vänt på dygnet. Då vet jag att då måste jag chilla. Då måste jag chilla ner lite. Men vad tusan var det? Vad någon som kom. Men annars, som sagt, influencers både bra och dåligt. Egentligen, både bra och dåliga är de. Och det bästa, och de menar jag inte de menar jag mig och de flesta. Eller de andra som håller på med YouTube. Och det är bara bra att det finns dåliga också, för då kan man lära sig av deras misstag och se vad kan man göra bättre för sina följare. Och det är bara fett nice att det är så. Och det är bara bra att det är så. Det är bara skitbra. Jag säger det. Vi börjar gå mot slutet av denna videon. Jag har snackat väldigt mycket om influencers och så. Och då innebär det mig. I alla fall om jag har 57 prenumeranter så innebär detta mig. Hoppas ni har gillat videon. Och som sagt, detta är mina åsikter. Så till er som kanske håller på med YouTube och så, ta inte illa upp. Men följ bara mina tips vad man kan liksom, alltså vad man kan tänka på lite. Jag har inte sagt tips till influencers så, men jag har sagt lite vad vissa kan ta illa. Så det är bra tips liksom. Tumme upp videon om ni vill ha fler sådana här videos där jag snackar om lite olika saker. Glöm inte att prenumerera och klicka på klockan vid, så hoppas jag att vi hörs och ses i nästa video.